välkommen tillbaka till Holmsved 36. Idag är det 13 december och det är väldigt trevligt att se dig igen. Gott att återta och inte blåsa bort i löpet av natta. Men det är så mycket storm. Ni ser ju vad på för väga då. Idag så är det nämnt att det var 13 december. Nej, det är det inte. Det är 13 december. Det är 11 dagar igen till jul. Det går fort. Men jag blir lite stressad. Det är mycket som ska göras. Men första vi ska göra är att vi ska lösa en uppgave i lag. Dagens uppgave. Det är lite annorlunda sen jag varit tidigare. Idag ska du få höra en bit av ett refräng. Det vill säga att du ska få höra refrängen från en sång. Och så blir dagens uppgave att fortälla mig hvilken sång det är. Skjønner du oppgaven? Så da skal jeg ta så spille den sjenge på den sangen, så blir det alle skrek. Spillgitar i 16 år, og klarer jeg fortsatt ikke å spille en A-dur. Spille D-dur i stedet for A-dur. Prøv en gang til. Nei, går det. Har du spilt gitar i 16 år? Begynte du når du var 18? Jeg er gammel. 34. Steik. Jeg har spilt gitar i... Jeg begynte å spille når jeg var 15. Bonusspørsmål. Sier ikke flere ganger. Gjentar ikke det som har sagt nå. Det jo bonusspørsmål. Nå kommer sangen. Nei. Kommer ikke nå der. Nå kommer den.